Jag känner en gäri. En gäri med guldlockigt hår och fräknar. En gäri som fraktat en soffa för en lax från Malmö till Skurup. En gäri vars röst efter för mycket blossas glögg låter som en av mössen i Askungen. En gäri som tycker jag är läskig men menar på att det är det hon dras till. En gäri som tar 30 pip minuter på sig att välja ifall hon ska ha blåbärsfil eller vanlig fil på kop. En gäri som inspirerar med sitt musicerande. En gäri som kan leda en hel kör och få dem att prestera det bästa Lucia-tåget i hela Skurup folkhögskolas historia. En gäri som åker på dejt i Lund. Bara för att somna på sista tåget hem och behöva ta en taxi för 550 spänn från Svarte till Skurup. En gäri som lyssnar på mig. En gäri som lyssnar på alla. En gäri som löser melodikrysset varje lördag morgon klockan 10. En gäri som har visat mig en helt ny sida av vad det faktiskt är att vara sångare. En gäri som säger ja istället för göra. En gäri som jag aldrig har en tråkig stund med. En gäri som betyder mer än ord kan beskriva för mig. Jag känner en gäri. En gäri som heter Isabella. Raindrops on roses and whiskers on kittens, bright copper kettles and warm woolen mittens, brown paper packages tied up with strings. These are a few of my favorite things. Cream-colored ponies and crisp apple strudels, doorbells and sleigh bells, schnitzels with noodles, wild geese that fly with the moon on their wings. These are a few of my favorite things. Girls in white dresses satin sashes, snowflakes that stay on my nose and eyelashes, silver white winters that melt into spring. These are a few of my favorite things. When the dog bites, when the bee stings, when I'm feeling sad.
white copper kettles and warm woolen mittens, brown paper packages tied up with strings. These are a few of my favorite things. Green colored ponies and crisp apple strudels, doorbells and sleigh bells and schnitzels with noodles, wild geese that fly with the moon on their wings. These are a few of my favorite things. Girls in white dresses with blue satin sashes, snowflakes that stay on my nose and eyelashes, silver white winters that melt into springs. These are a few of my favorite things. My Favorite Things, som kommer från musikalen Sound of Music. I ett arv som jag fick hjälp av Sebbe att göra. Och nu ska vi spela en låt av en gitarrist som heter Baden Powell. Och en text som är skriven av Vinicius Gimoraes. Och då bjuder jag upp Alicia. Och det här är en kärlekssång som handlar om saknad. Sem você, não tenho porquê, porque sem você, não sei nem chorar, sou chama sem luz, jardim sem luar, luar. Sem amor, amor sem se dar. De ver renascer nossa vida, volta, querido. Teus abraços precisam dos meus, os meus braços precisam dos teus. Sem você, meu amor, eu não sei.
Bästa balladerna som finns. Så nu får ni höra den. Thank you.
Så jag ska bjuda upp Sebbe igen. Vad finns det att säga om den här? Den talar för sig själv. Men inspelad av Ida Cox. These women raving about their monkey bands, about their trifling husbands and their no good friends. These poor women sit around all day and moan, wondering why their wandering papas don't come home. While women don't worry, while women don't have the blues. Now, when you got a man, don't ever be on the square. 'Cause if you do, you'll have a woman everywhere. I never was known to treat no one. Been working hard both day and night, 'cause
disposition and a way of my own. When my man starts kicking, I let him find another home. I never was known to treat no one man right. I keep him working hard both day and night. Cause wild women don't worry, wild women don't have the blues. You never get nothing by being an angel child, so you better change your ways and get real wild. I wanna tell you something, and I'm gonna tell you why. Wild women are the only kind that really ever get by. Cause wild women don't worry, wild women don't have no blues. Vilken underbar dag det är. Ja, väldigt så ja. Ja, vi har fått den stora äran att presentera kvällens sista uppspel. Agnes Hansson. Woo! Ja, och vi ska inleda det här med att säga som de flesta andra säger. Nämligen några ord om hur vi lärde känna Agnes. Absolut, i höstas liksom. Ja. Och också de obligatoriska orden om just hennes... Ja, just det, vi ska ju prata lite om hennes matvanor också. Ja, som man gör. Som man gör. Det är ju obligatoriskt. Så vi kan ju, ja, vi sa ju Bo, men vi lärde känna Agnes i höstas. Yes, som många andra här. Ja. Hon är en vegetarian. Yes, det har jag förstått. Men hon äter ju fisk ibland. Liksom. Ja, men det kan man ju göra. Det kan man göra. Om man är vegetarian. Men det är okej. Hon äter ölkorv ibland. Ja, just det. Det är ju lite att ta i kanske. Men då får ni... Håll i hatten. Sitter ni ner? Ja. För vi blev lite chockade när vi insåg det här. Hon äter på KFC också. Ja. Vilken... Men det är klart. Det får man göra. Det är så gott. Ja, det är gott. Men ja, vi går vidare. Yes, vi går raskt vidare. Vi släpper det här. Ja. Men det är ju en stor ära att få det här ansvaret att presentera. Ja, absolut. Och det var ju ett tag sedan vi fick frågan då. Ja, det var ju ett tag sedan. Ja, och så gick det några veckor. Ja, det gick några veckor. Och sen så... Vi hade inte skrivit någonting då. Ja, precis. Det var ju en fredag för inte så länge sedan som vi insåg att vi ska ju stå här snart och göra det här. Ja, så vi... det var ju en fredag. Så vi hade varit på Sheraton. Det blev sent. Det blev väldigt sent. Ja. Och vi gick hem till Hilton. Vi var på Hilton. Och så stod vi uppe i vår korridor. Jag hade borstat tänderna. Precis, jag skulle precis gå och lägga mig. Och så sa Bo, Albin kan inte, vi måste skriva på talet nu. Just det, ja. Så vi, vi brainstormade lite. Just det, och de anteckningarna har jag i min mobil här.
Så det här är en samling ord som vi kom på om Agnes. Just den stunden. Precis. Så det var en rad ord. Så nu ska vi läsa upp det som står här. Ocensurerat. Ocensurerat. Så håll i hatten. Jag börjar. Agnes uppspel. Plastmunstycke. Änglamark. Enda trumpetaren på Skurup. Liten tjej, men med ett stort sinne. Gå upp klockan 5. Viral på TikTok. Abu Dhabi-mugg. Elvis Presley-mugg. Svår kvinna med stora ambitioner. Ett hjärta av guld, likt mässingen på hennes horn. Välkommen in, Agnes Hansson!
Thank you.
amerikansk trumpetare som heter Scott Wendpoint. Nu är den sista låten kommen. Det blir till traditional swing. Så ja, ni kan komma upp. Goodbye. I could never be so with my best. My
Snowflakes fall.